Hej alla familjeterapivänner i Norge. Mitt namn är Magnus Ringborg och jag har tillsammans med Pravin Israel skrivit kapitlet Tillknytningsbaserad familjeterapi med deprimerad ungdom. Det har varit väldigt stimulerande att skriva men också arbetskrävande. Ungefär lika jobbigt som att hugga skulpturen Attachment som ni nu ska få se. Hej så länge!